I källkritik är det alltid viktigt att undersöka skribentens eller upphovsmannens bakgrund och identitet. Wikipedia är ett riktigt bra ställe att börja på. I Wikipedia hittar vi förutom det språk vi väljer som första, så hittar vi också på andra språk. Vi kan jämföra vad det sägs på finska, på engelska, och i det här fallet kan det vara intressant att veta vad det säger på estniska. I Wikipedia hittar vi alltid diskussion och historik. Om det finns långa och omfattande diskussioner om det vi söker på, så kan vi anta att sanningen är kanske inte så enkel. Samma sak gäller historik. På svenska har det inte visat något stort intresse att diskutera. Men vi kan kolla på ett annat språk. På finska igen är diskussionen väldigt lång. Det har också gjorts en massa korrigeringar. Om vi går till den estniska, så kan vi kopiera texten. Vi går till översättningen, klistrar in, identifierar språket och översätter det till svenska i det här fallet. Och på det här viset så kan vi få en bra bild och inser att Johan Bäckman pratar inte enbart illa om Finland utan också om Estland.